Hej, det här är Ida Marin på VBL News. I dagens program så får vi träffa den gode Svetlana och några av alkoholens konsekvenser. Jag heter Svetlana och jag är 32 år. Jag bor i Tannas City, Tannas. Mycket trevligt. Jag tycker om sitta soffa. Jag tycker om lägga mycket mat. Jag tycker om allt. Tycker om. Jag tycker om att dansa. Det är skitkul. Du gillar att dansa. Har du några förebilder? No. Nej. No! Ursäkta? Mm. Oh. Mm. Hur gammal var du när du började med dans? Tre år. Vad tyckte dina föräldrar om ditt karriärval? De blev sur. Jag skjutade dem. Ursäkta, vad sa du? De blev... Ja, pum, pum. Ja, okej. Okay. Nästa fråga. Vad tycker du om det svenska folket? Fy fan. De inte gillar mig dansa. Jag inte gillar dem. Ursäkta? De inte gillar mig dansa. Jag inte gillar dem. Tack så mycket för att vi fick prata med dig, Svetlana. Tack själv. Och lycka till med dansen. Svetlana, och här kommer en väderprognos. Det är sol i norr och regn i söder. Tack! Lagen säger att ungdomar under 18 år inte ska dricka alkohol. Men undersökningar visar att cirka 57% av flickorna och 62% av pojkarna i årskurs 9 redan förtär alkohol regelbundet. Alkoholförgiftning ökar kraftigt bland ungdomar. Vi har gjort en liten film för att visa er några av de saker som kan gå fel. Skål då, brudar! Tack så mycket för oss. Vi är tillbaka imorgon klockan 19:00. Trevlig kväll. Svetlana. 1. Sluta och be. Dansa cool. Jag får sluta och be. Don't hit me. I run. Hi.